Då ska jag lösa den här ekvationen g av h av f av x är lika med 8. Och då tittar jag. Okej, okay, längst in har jag funktionen f av x och näst längst in har jag funktionen h av x. Och det betyder då att om jag tar och tittar på h av x så ska jag på alla ställen där det finns ett x skriva in hela funktionen f av x. Så vi tittar på h av f av X så där Det är då detsamma som H som är X i kvadrat. Så då stoppar jag in hela f av X istället för X där. Så då blir det alltså två stycken X i kvadrat. Det är det som jag stoppar in här som X och då ska jag kvadrera det då. Och vad blir det här då? Jo då blir det två i kvadrat som är fyra. Och sen X i kvadrat i kvadrat. Det är detsamma som X upphöjt till fyra enligt potenslagarna. Så Då vet jag vad H av F av X är och sen så ska jag titta på vad G av D är. Så G av H av F av X. Så där. Det är detsamma som G av och så sen 4 X upphöjt till 4, Så där. Och det betyder att jag ska ersätta alla x här med det här 4x4 till 4. Så det jag får då det är 4 Sen har jag då Multiplicerat med det här då Så det blir gånger 4x4 till 4. Sen ska jag addera Plussa på med 4 sådär 4 gånger 4 det är 16 så jag får 16 stycken x upphöjt till 4 Plus 4. Och där har jag vad G av H av F av X är. Så det är en ganska lång eh, mening sådär. Men jag är ju inte klar med uppgiften. Utan jag har ju bara undersökt vad G av H av F av X är. Det här skulle ju vara lika med 8 här. Så då får jag lösa vad det är. Så vi hade ju att G av H av F av x är lika med 8 så då ersätter jag hela vänster sidan med det här. Så då får jag 16x upphöjt till 4 plus 4 är lika med 8. Så där. Så jag börjar sedan då att subtrahera 4 på båda sidor och då får jag 16 stycken x upphöjt till 4 är lika med 8 minus 4 som är 4. Och Sedan så dividerar jag båda sidorna med 16. Så Delat med 16 där, delat med 16 där. Så får jag x upphöjt till 4 är lika med en fjärdedel. Sådär. Och sedan så tar jag och tar fjärde roten ur på båda sidor. Och Eftersom det är en jämn exponent så kan jag få både en negativ rot och en positiv rot. Så x är lika med plus minus fjärde roten ur en fjärdedel. Och det här då x är lika med plus minus 1 eh, delat med fjärde roten ur 4. Och fjärde roten ur 4, det är eh, detsamma som roten ur 2. Så vi får att x är lika med plus minus. 1 delat med kvadratroten ur 2. Så den första lösningen x1 det är då minus 1 genom kvadratroten ur 2. Och Den andra lösningen är då plus 1 genom kvadratroten ur 2. Sådär. Okej, då är vi klara med den uppgiften. Så Då är vi vidare till nästa avsnitt.